Välkommen till Mix Megapol, Edvin Ryding. Ja, du, kväll är det premiär för Avgrunden. Berätta om denna film. Ja, men äntligen är det premiär. <laughs> det är alltså en katastroffilm, vilket vi inte har sett så mycket av i Sverige. Det känns väldigt spännande att få utforska den här genren. Ja, de säger det, att det är den första riktigt stora katastroffilmen i svensk filmhistoria. Hajar man till? Har du sett filmen själv? Jag har sett den, hajar absolut till. Väldigt imponerad av regi och manusfattare till den här filmen som har hittat balansen mellan det här panik och känsloläget. Ja, alltså när man tittar på trailern då så ser man ett litet barn som sitter och gräver i en sandlåda mm. och helt plötsligt åker barnet rakt ner. Mm. Det är som en skräckfilm. Ja, det är otäckt. Det är otäckt. Jag tror att den kommer att... Och... Den här filmen har nog chans att slå i magen på många. Det handlar då i alla fall om Kiruna och frågan är inte om Kiruna ska sjunka ner i underjorden utan snarare när. Precis. Filmen handlar ju då om, om Frigga som briljant är gestaltad av Tuva Novotny. Frigga är säkerhetschef i gruvan och eh, när vi träffar henne första gången så har det skett lite skalv i gruvan som inte är så uppseendeväckande vanligtvis men ändå värt att titta på. Vi får följa henne och resten av familjen Wibeni som liksom balanserar det här, en stad som faller ihop och en familj som faller ihop. Och du är hennes så. De skriver ju då i reklamen bland annat att det är en av de högsta budgetarna någonsin för en svensk film. Märker man av det? Du som ändå har spelat in en del. Det skulle jag säga. Alltså, de har ju jobbat hårt med liksom VFX och det är ju en VFX-tung film i och med att mycket av det vi gör går inte att göra praktiskt på det sättet. Du såg filmen i Tammerfors dagen. Ja, precis ja, Hur var publikens reaktion då? Huvud? Delar av filmen är inspelad i Tammerfors Det är en väldigt mysig stad Tydligen har de det lyckligaste folket i Finland Och Finland är ju lyckligast i världen Så det ska tydligen vara då världens lyckligaste folk i den här labin Det var väldigt fint att få visa den för en finsk Lycklig publik, publik. Ja. ja, en väldigt lycklig publik Som gick ut jätterädda Ja, ja men det var, det var väldigt kul att se reaktioner på det sättet för första gången Se hur, hur älskad Peter Sena är i Finland Det var underbart så vad blir nästa projekt för din del, vad gäller film? Ja, vad gäller film går det inte att säga jättemycket om just nu. Jag håller på med ett projekt, en tv-serie, en internationell produktion om ett europeiskt krig mm -hmm. som är väldigt spännande. Undrar vilket europeiska krig det kan vara. Ja. Om det är något som pågår eller om det är något gammalt. Pågår, trodde jag skulle säga. Jag hörde ett P. <laughs> Men nu koncentrerar vi oss i alla fall på avgrunden då. kväll är det premiär för denna katastroffilm. Stort lycka till med filmen Edvin Ryding och tack för att du kom. Tack snälla Välkommen till Mix Megapol Edvin Ryding. Tack snälla. Avgrunden går på bio, mm. en katastroffilm. För den som inte har sett den eller som funderar på att gå och se den, vad, vad är ditt bästa säljtrick? Varför ska man se den? Jag skulle säga att man ska se den för att det finns inget sånt här i någon svensk film. Man har inte sett det tidigare. Den är ju högst aktuell i och med att man faktiskt flyttar Kiruna på grund av risken för att stan ska rasa ihop. Så att den är gripande. Om man har sett dig så kan man ha sett dig som Linus i Gåsmamman eller Viktor i Älska mig eller Prins Wilhelm då i Young Royals. Så nu är du alltså med i avgrunden då, då. Vad är skillnaden tycker du på dig själv? Om du tittar på alla de här rollerna? Oj, oh ja, eh, alltså det är ju väldigt eh, olika karaktärer, vilket jag känner mig väldigt nöjd över om jag får säga det själv. Mm. Det är viktigt för mig att göra olika karaktärer. Det har varit ett otroligt fint eh, gäng som har skapat den här filmen. Hur tajta blir man när man gör projekt ihop, som till exempel Lagrunden då, eller Young Royals, eller Gåsmamman? Ja, men det beror på projekt till projekt och liksom hur ofta man är med och så vidare, men min erfarenhet av att jobbar i Sverige. Att ofta så Det är också för att det är en så liten industri. Det finns bara så många skådespelare och då känner man varandra sen tidigare eller så känner man någon som känner någon liksom och, och man blir väldigt nära. Gänget som är avgrunden är, de håller jag väldigt varmt om hjärtat. Så stämmer det Edvin att du är skådespelare idag på grund av en begagnad säng? Ja, det stämmer ju faktiskt. Jag var väldigt showig av mig när jag var liten. Alla bilder på mig när jag var liten, då har jag klätt ut mig och håller någon form av föreställning för vänner och familj. Just den här sängen var då en väldigt god vän till min mamma som skulle sälja på Blocket och den köptes av rollsättaren Maggie Vidstrand som precis hade fått jobbet för att rollsätta den här tv-serien, Mannen under trappan. Och lyckligtvis passade hon på frågan. fråga om de kände någon liten femåring. Med bruna ögon som skulle kunna spela Jonas Karlssons son. Och eh, det var jag. Och där började allting? Mm. Kommer du ihåg hur det var? Jag har eh, absolut minnen från den här inspelningen. De visade den i repris för inte så länge sedan. Det är en väldigt mörk berättelse men jag minns det som otroligt roligt. Man fick godis om man filmade sent, det fanns en studsmatta. Det var fantastiskt. Vad händer sen då efter den där mannen under trappan? Ja, det har jag faktiskt svårt att minnas alltså. Men jag vill minnas att Maggie castade mig vidare till andra grejer. Strax därefter så gjorde jag ju några Annika bengtsson filmer spelade son till Malin Krepin. och strax därefter så gjorde jag ju också Kronjuvelerna. För mig känns det som att jag bara hållit på med det här sen dess. Det var väl typ 7, 8, 9 eller något sånt där när jag insåg att så här: aha okej. Okay. Man kan jobba med att leka så här. Vilken roll spelade dina föräldrar och din familj? De har spelat en jättestor roll. I många, många år så är det ju de som har förhandlat avtal och eh, hela tiden så har ju de varit ett fantastiskt stöd. De har alltid uppmanat mig att tacka nej om du inte vill göra det. Vi kommer inte tvinga dig till att göra någonting. Det är väldigt spännande för när man pratar med äldre skådespelare mm. så är det alltid så att de har haft föräldrar som har sagt du måste skaffa dig ett riktigt jobb. Ja. <laughs> så är det inte med nutidens, det är en förändring som har skett där kan man säga. Ja, för min del så har jag bara känt att mina föräldrar har varit väldigt stöttande och de har varit så här så här funkar det om du vill plugga på universitet. Mm. Det är också ett alternativ om du vill, men vill du bli skådespelare så bli skådespelare. Har du gått någon utbildning då eller är du bara natural N talent? <laughs> jag har inte gått en enda kurs. Jag har lärt mig av de fantastiska skådespelare som jag har haft turen att jobba med. Ja, det kan ju funka. Ja. Jag säger detsamma. Jag lärde mig radio genom att jobba med väldigt ja. duktiga människor. Så, att, så det går ju. Mm. Bor du hemma fortfarande eller bor du själv? Jag bor själv. Med flickvän, utan? Nej, jag bor själv. Men du har sig? Det får man inte fråga. Det får man inte fråga. Man fick inte fråga det. Jag har inte fått det pappret, men då frågar jag inte det då. Tack. Ja du, herregud. Kan man säga så här, att det finns ett före och ett efter Young Royals? Ja, alltså något annat vore ju lögn skulle jag säga. Det är ju inte bara i Sverige som Young Royals är stort, det är ju stort över hela världen. Mm. Var du beredd på att det skulle bli ett sånt här otroligt gensvar? Jag tackade ju ja till projektet för att jag såg potentialen för att det skulle ha en påverkan på människor, att det skulle betyda någonting. Men absolut inte i den här skalan. Du fick hundratals meddelanden per minut då? Ja, det var ju väldigt, väldigt intensivt i början. Och eh, nu tror jag att jag, alltså nu känner jag mig på en ganska bra plats i det där, för att mm. jag jag är inte alls lika aktiv på sociala medier, jag känner inte det behovet egentligen, utan jag ska skådespela och berätta historier, det är min uppgift. När, när du läste manus till Young Royals så kände du att det här är en berättelse som eventuellt kan komma att betyda mycket. Mm. På vilket sätt? Det är ju väldigt rörande folk som hör av sig och berättar vad den har betytt. En väldigt kommunikativ publik tycker jag, som gärna berättar om hur den berättelsen har liksom påverkat dem. Om det är att hitta sig själv, att komma ut till sina föräldrar eller hitta gemenskap eller vad det är. Och det känns ju, alltså det är en väldigt viktig del av det här tycker jag. Det är ju samma med alla projekt egentligen. Det är därför man vill göra för att väcka diskussion. N när du blickar framåt, har du drömmar där då? Absolut. Mitt mål är ju att hålla på med det här så länge som möjligt, tills jag är jätte, gammal. Sen får vi se liksom vad som händer på vägen, vilka typer av roller eller vart jag jobbar och så vidare. Jag känner mig ganska lugn ändå i det, att det som händer händer. Hur många gånger har de ringt från Hollywood? Då? <laughs> ja men det är ju en process det där, alltså jag, jag provfilmar för grejer och ibland är man väldigt nära och, och ibland så kan man inte göra det och ibland så får man inte ens ett svar. Liksom. Det är väldigt mycket upp och ner. Men det är en liten dröm, du skulle tycka det var kul att pröva? Absolut. Vad som helst eller kommer du vara noga med vad du väljer då? Nej men jag vill vara noga men jag har också respekt för att jag inte har liksom samma förståelse för den amerikanska industrin som jag har för den svenska. Så jag bollar väldigt mycket med min amerikanska agent och med min svenska för mm. att se lite vad som skulle kännas bäst. Om du drömmer då, vilken typ av film vill du göra? Alltså det man drömmer om är egentligen att bara pusha gränser för vad folk har för uppfattning om vad ett drama är, eller vad en komedi är, eller vad action eller skräck är. Att eh, utveckla branschen på det sättet. Vet du vad? Jag Nej. har en känsla av att du kommer lyckas. Tack, vad Stor, fint. Stort tack för att du kom hit, Tack för att jag Edwin fick komma. Ryd. Lotta med på Mix Megapol.